Niklas har ju två sidor. Han är väldigt självsäker när det gäller sporten och MMA. Självsäker på sig själv. Men som privatperson utanför oktagongen, om man säger så är han ju lite tillbakadragen, lite norrländsk. Lite väldigt ödmjuk kille egentligen. Detroit players, Tim's for my hooligans in Brooklyn. Dead right, if the head right, Biggie there, air night. Papa been school since days of under rules. Never lose, never choose to. Bruce Cruz who? Do something to us. Talk go through us. Girls want to us, wanna do us, screw us, who us? Yeah, Papa and... I fjol somras så sa Niklas, nå farsan kom igen nu tar vi en match. Nej men sa jag, nej det går inte nu, jag har inte en chans. Ja, men jag ställer mig på alla fyra och du får ta vilket grepp du vill. Så jag lovar att inom 1 minut så skriker du efter hjälp. Nej men så jag tar vilket grepp jag vill, då har du inte en chans. Så han ställde sig på alla fyra på gräsmattan och jag tog ett strypgrepp på honom och satt på ryggen på honom. Och sa han till min fru, ta tid. Och jag tog greppet och nöp åt, jag tänkte han kommer ju aldrig loss från det här. Men hur det än var så, han fick in en hand och kom loss. Och så sparkade han undan benen på mig. Och drog ett nacksving och landade med axeln här. Och luften gick ur mig så jag skrek ju rakt ut. Och så sa han, Mona, 16 sekunder. Och sen gick jag hela sommaren med spräckt revben. Och de skrattade åt mig på brandkåren när jag berättade. Man måste lära sig gubben. Man måste lära sig. Nej men, vad heter det? Jag är ju yngst av alla mina brorsor sådär. Och vi har kört ganska mycket brottningsmatcher så när jag var liten. Ena brorsan han erkänner, andra kommer aldrig erkänna att han förlorade idag. För de är 6 och 9 år äldre än mig, så de var 20 och 23 och jag var 14. Så pappa han bara, men jag är skadad och hit och dit och allt möjligt. Men jag tror han trodde nog han var bättre på att brotta som sådär. Tjena pappa, läget? Ja, bra. Själv bra. Ja, det är bra. Du kommer ihåg när du fyllde 60 när vi tävlade kinstävling? Ja. Kommer du ihåg hur mycket du och Stefan gjorde och sen hur många jag gjorde? Jag tror att Stefan gjorde någonting över 25 och du gjorde 35. Jag tror att jag gjorde 40 någonting. Ja, jag tror att du gjorde 40 kanske och vi gjorde 25. 27-28 gjorde jag och Stefan var väl ungefär lika dumt. 27-28 och du. Jag tror att du gjorde 40. Ja, jag tror att jag gjorde 40 någonting. Dream, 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 dream. Dream, dream, dream when I want you. Jag har ju spelat ishockey och varit engagerad inom hockeyn i hela mitt liv i stort sett. Spelade själv aktivt fram till 1985, vårt första år i elitserien. Och efter det så har jag haft ett antal tränaruppdrag. Tyngsta meriten det är ju naturligtvis SM-guldet 96. Berglund blockerar mycket riktigt. Ja, lägger sig ner förstås. Och det är vilt jubel! Norrbotten är svenska mästare! Grattis! Och det är Lars Osten Bergström och Thomas Bäckström som har fört det här gänget fram till SM-guld. I fjol stupade laget i semifinal. Niklas var ju väldigt tunn och lätt som när han var ung hockeyspelare. Och det led han lite grann utav i och med att vi mötte de som var äldre. I och med att Luleå Hockey är en stor förening och vi mötte många små föreningar ute i Norrbotten. Så när vi mötte Pajala exempelvis så kunde de ha de som var 2 år äldre som vägde 80 kilo. Och Niklas kanske vägde 45 kilo. I och med det så åkte han på många smällar och liksom, jag tror att han ledsnade lite grann. Och samtidigt så började han lite grann med jiu-jitsu och föll nog lite grann för kampsport i 15 års ålder. Och valde att sluta med ishockeyn och satsa fullt ut på det istället. Det är inga viktklasser i hockey och sådär. Jag var ganska duktig men jag tyckte inte det var så jävla roligt att sticka och hämta en icing-puck med en kille som vägde 50 kilo mer i ryggen som ska tackla in i ryggen. Fick jag psykbryt någon gång sådär på sådana människor. Ja, skadade mig mycket och sådär och bara tyckte inte det var kul. Tittade på mycket MMA på den tiden och drog över till det istället.
Men han har ju den liksom, som jag sa tidigare, liksom han har den strategin att vara kaxig, att sätta press på sig själv, att få press från media, från publik, från alla och från sig själv. För att han menar på att då presterar jag som bäst i matchen. Han trivs när han har press på sig. Han presterar bäst då. Det är därför han har gjort sina bästa matcher också mot motståndare som han inte har förväntats vinna mot, utan han har varit lite underdog. Då har han gjort sina absolut bästa matcher. Det här. Här är det bara UFC-stjärna. Jag har ju fightats mot de bästa i Europa på 1 veckas varsel, 2 veckors varsel, ingen träning, tandinfektion. Och bara kört över folk. Och så när jag har gått mina enklaste matcher, då tycker jag har gjort sämst ifrån mig. Får inte underskatta folk i UFC. De är ju toppen i världen. Även om jag tycker att jag är bättre så har de ju förmåga att göra illa mig. Så man måste vara skärpt. Jag ska vara med i brand- och polis-VM som går i Washington mellan den 25 juni och 5 juli. Och jag ska vara med i en 8-kamp. Det ingår 8 grenar. Man får poäng för varje gren. Så blir det en slutpoäng och så räknar man samman allting. I allt vad han har hållit på med så har han lärt sig fort. Han lärde sig simma när han var 4-5 år på ett par timmar. Dagen efter dök han ner i poolen och hämtade upp pengar på 4 meters djup. Han har åkt svarta pister efter ett par dagar när han lärt sig åka slalom. Allt han har lärt, allt som han har börjat med, han har lärt sig att snappa upp tekniken snabbt. Men sen har han ju också den här mentala och fysiska hårdheten att kunna träna hårt under en längre period. Och det krävs ju av varje idrottsman som ska nå toppen, så måste man besitta den egenskapen. Och Niklas har i dagsläget kanske tränat 8-10 år. Alltså 8-10 års stenhård träning där han har byggt upp successivt. Och idag så tränar han 2 och inför matcher kanske han tränar 3 gånger om dagen. Man kan ha talang inom vad som helst egentligen. Så man kan ha lätt för att lära sig boxningen och allting sånt här. Men har man talangen av hårt arbete då kommer man inte så jäkla långt. Man måste kunna pressa sig själv och träna hårt och göra det år in och år ut. Och, ha några hundår sådär. Några år som man lever som en råtta. Och det har jag haft. Och kämpa på sådär. Om du så sen lägger till att han har en enorm vinnarskalle så förstår man att han har de målen att gå hela vägen själv. Och jag skulle inte bli förvånad om han inom ett par, kanske 3 år står i en titelmatch i fjädervikt. Stora fötter, stora skor. Det är så det alltid funkar där jag bor. Stora fötter, stora skor. Det är det sättet där du får där jag bor.